Jag har ju alltid gillat fåglar och jag har alltid drömt om att få göra en fågelbok. Men det är ju så, det görs ju rätt mycket fågelböcker och sådär. Och innan jag gör min fågelbok vill jag hitta som min fågelbild. Alltså det sättet som jag ville fotografera dem på. Och det hittade jag då. Och då var det mycket lättare att gå igång med den här boken. Jag håller till på fågelstationer där fåglarna fångas för forskning och så. Och ringmärks. Och sen lånar jag vissa individer i typ en minut styck. Och stoppar in dem i en friläggningsmiljö, en liten box. Och eftersom de är där i ett ganska mörkt rum så är de helt kolugna. De bara sitter där liksom. Och så tar jag mina bilder och sen släpper jag fågeln. Här på fågelstationen så har man ju nät att fånga dem i. De hamnar i små fickor, de flyger in i nätet som är jättetunt. Alltså det är inget som skadar fågeln. Och sen rullar de ner i en ficka. Och där ligger de. Tills personalen här kommer och plockar ur dem. Det är ganska enkelt, men ändå det har varit en visst tänkande innan man har kommit på hur man ska göra och få ordning på att så att fåglarna på något sätt ställer upp på fotograferingen liksom, så att de inte blir rädda. Man måste ju tänka på fågelns bästa först. Det är det som är grejen. Det är en helt magisk stund när djuret i sig helt plötsligt bestämmer sig för att det är okej att bli porträtterad. För min del så blir ju inte mötet förrän vi får kontakt på något sätt. Och då infinner sig ju en enorm liksom lycka, för då blir man ju kompis på något sätt. Som fotograf, det bygger ju på att du liksom har ett ganska djupt tålamod, för att annars skulle det aldrig funka. Det är bara som just här på Ottenby idag så fångar vi inga fåglar, så då får man vänta tills imorgon. Så jag lägger ju massor med tid ute i fält såklart. Det är ju där man ändå tar hem materialet, alltså bilderna och så. Men det är ungefär lika mycket jobb i datorn sen när jag kommer hem. Jag vill ju visa till exempel en blåmes så fin som den är. Men det här blir helt utan bakgrund, alltså all natur är borta. Så det blir vita och svarta bakgrunder. Och det gör ju också då på sätt och vis att fågeln blir mycket mer distinkt. Och alltså en blåmes blir som skogens smaragd som visas liksom så här väldigt distinkt. Den här fågelboken jag håller på med nu, så ska de ju vara vackra. Det är ju liksom hela grunden i alltihop, att de ska så här visa upp sig lite som att de är så här modeller i Paris. Och så här. Fågelprojektet som så, det kom ju inifrån mig själv att jag vill göra en bok om fåglar och har alltid varit intresserad av fåglar. Men, så att det är mer att det kommer inifrån, för annars så blir det ingen. Det händer ingenting i andra ändan på något sätt.